Vadå, har du börjat filma? Okej. Vi är fortfarande i samma game. Hallå, kör då. Hallå. Och hejdå. Yay! Jag gjorde skada. Vem gjorde skada? Jag gjorde skada. Vem gjorde skada? Jag gjorde skada. Vem gjorde skada? Jo, jag gör skada! Han har 10 HP. Jag har inte 10 HP. Jag har mer än 10 HP. Jag har 76. Nu har jag 46 HP. Och han är död. Jag vann. Yay!